Hallå allesammans, välkommen med i smutsen! Och denna veckans fråga -avsnitt där vi ska ta... Där jag ställer en fråga på discord, där ni har möjlighet att svara och vara lite delaktiga och säga vad ni tycker och tänker och allt annat sånt där... trams! Och eh, denna gång så... Återigen, Bjarkowski frågade vilken deadline... Det var på den. Nu Deadline var igår, när det här spelas in. Eller idag. Det beror på när ni tittar kors och tvärs. Kanske imorgon? Nej, imorgon kan det inte vara för då är det kört. Vi börjar med att ta en liten minnes över att Ennio Morricone, tror jag han säger, har gått ur tiden. Vet ni inte vem det är så är det han som står bakom musiken av de klassiska Spaghetti med Clint Eastwood och som Sergio Leone har gjort. Jag har inte... Det är konstigt, man kommer bara ihåg Clint Eastwood, men han hade ju en eller en motspelare, inte ska, som är Angel eyes i Den Gode och den fula, som var med i många filmer. Jag har inte koll på vad han heter. Det är lite dåligt. Han heter Lee One Cleef. Han gick bort 1989 redan, så honom kan vi inte, hyllar vi inte nu. Utan... Clint Eastwood är ju i livet i alla fall, men Ennio Morricone som stått bakom mycket av musiken som definierade spagettivästen, det är det som betyder mest för mig. Det är synd att han har gått ur tiden, men det är en vägen vi alla ska vandra förr eller senare. Och det här har ju absolut ingenting att göra med den <laughs> fråga jag ställde på Discord. Jag ville bara ta upp det att eh, minnas honom och för allt han har gjort, det vill säga för filmhistorien och så vidare. Men jag... Jag gjorde så här. Jag vände på frågan för föregående. Vilket var det sämsta spel ni har spelat till den här generationens konsoler? PS4, och Xbox One och Switch än så länge. Samt också vilket spel blev ni mest besvikna på? Vilket spel trodde du skulle vara bättre än det var? Så, kort och gott. Liksom bara, Vilket spel blev du besviken på? Vilket spel tyckte du var kast? <går> och Dåliga spel finns det ju faktiskt gott om och vi, är Mr Kirk Whammet han bara DET ÄR fan LÄTT! Sen tog det en stund och sen skrev han, nej. Eller inte. Och han kom aldrig tillbaka med något svar. Så tydligen var det ganska svårt. Han har tydligen bara spelat bra spel Mr Whammet. Kul för honom, eller inte. Jag vet inte, jag spelar ganska många halvkassaspel. spel, sådär. Men hur som helst. Olsi, Little Olsi, så ett svar, ett svar, hallå grabbar, ett svar. Okej, okay. Super Smash Bros till Switch blev han ytterst besviken på. Jag har nyligen plockat upp det, jag har spelat en del och... Det jag verkar mest besviken på är, jag spelar Adventure Mode. Segt, tråkigt, förstår inte alls. Man ska låsa upp varför man måste låsa upp alla dessa karaktärer egentligen. Jag tycker det känns jättejobbigt. Och sen alla dessa packs med gubbar att köpa. Jag, tycker det. jag gillar inte den, den liksom delen av spelindustrin där liksom man släpper ett spel och sen kommer det sådana här saker. För att kunna spela alla gubbar så måste man köpa en massa saker. Det finns ganska många sådana där packs med ganska mycket pengar som ska ut. Så jag kan faktiskt mycket väl förstå och hålla med varför Super Smash Bros äh, känns så där Liksom att varför man inte tycker om, om det spelet eller är lite besviken på det. Jag har ju inte spelat spelserie mycket alls innan så jag hade ju inga större förväntningar på när jag började gamea spelet. Så att, men det kommer att vara ett spel som man, man spelar lite grann emellanåt men aldrig riktigt bryr sig om. Även fast jag gillar fighting lear så är det mer det här ett lid än ett fighting lid tycker jag. Men vilka är då mina spel som jag tycker är mest besvikna på eller det sämsta jag spelat? Och Om, om jag plockar, jag här. Jag, jag plockar upp det spel som jag anser är det sämsta jag spelat till förra generationen. Det var lite klurigt ändå. För det är inte så många spel som egentligen är så superdåliga nu för tiden. Förr i tiden då kunde man spela spel som verkligen var riktigt kassa, inte bara rent tekniskt utan på styrning och allt sånt där. Men de flesta nu numera är ju rätt väl, äh. väl genomarbetade och har någonting att äh, erbjuda oftast. Om man gillar en viss typ av genre så ser man att ja, men det här är ett typ av spel som jag kommer gilla. Även om det kanske inte är toppnorts så kan man uppskatta den spelstunden i alla fall. Det jag tänkte prata om är det som jag blev ytterst besviken och tyckte det här spelet var faktiskt ganska kast. Det finns uppe på min kanal och det är Man of Medan eller Medan. Super Massive Supermassive Games som gjorde Until Dawn som kom från ingenstans tyckte jag och det gjorde de riktigt jävla bra. Det spelet tycker jag är en riktig hidden gem om man säger så. Ett spel som man definitivt borde ha spelat igenom eller tittat när någon har spelat igenom för att få uppleva att men det här spelet tänkte jag, okej, okay, intressant. Här ska de göra en serie, det är Dark Pictures Anthology. Det kommer komma fler spel, det nästa spel. Kommer inte upp på vad det heter nu, men det ska komma här i oktober eller vad det är. Och vad ska man säga om det här? Jag tyckte att spelet hade väldigt mycket tekniska brister. Storyn var extremt tråkig, förutsägbar. Jag tyckte det var tråkiga karaktärer. Ja, oh, och gameplayet var ju ännu tråkigare än vad det var i till Dawn. Så det här var ju typ, gör om, gör rätt. Sen, sen att karaktär att man kan bestämma lite vad som sker handlingsmässigt och grejer. Men det väger inte upp mot det långsamma och halvtråkiga gameplayet. Så det här skulle jag vilja säga är det sämsta spel jag spelade under förra generationen. Ja, oh, faktiskt. Sen har jag två spel till här. Två spel som jag blev besvikna på, skulle jag vilja säga. Förväntningarna var mycket högre än vad det levererade. Och ena är The Last Guardian. Det här spelet, serien finns också uppe på min kanal. Och efter att ha spelat Shadow of Colossus, som jag tyckte var lite halvdant ändå. Jag tror att jag kanske spelade det för sent om man säger så. Liksom. Man skulle nog ha spelat det när det kom och då uppskattat det mycket mer, men jag tyckte att det egentligen var ett simpelt pusselspel som inte gav mig så mycket mer. Och sen kommer vi till The Last Guardian. Ytterligare ett spel, ett labyrintspel där man eh, kort och gott har det är dålig kontroll. Det är svårt att se ibland vad man ska göra. Ibland finns det ingen logik i det och så vidare. Och den här, vad han nu heter, kommer jag inte ihåg. Jag är så intresserad. Det här är ett spel jag aldrig i hela mitt liv kommer spela igen, för det här spelet var fruktansvärt tråkigt nästan från början till slut. Och nej, det här, det här var ett stort, stort misslyckande. Jag trodde faktiskt mer på det efter att det blev jag enormt. Och sen har jag ett spel till jag skulle vilja slänga ut där som är en liten av en besvikelse tycker jag. Och det är Nino Kuni 2. Nino Kuni 1 som kom till Playstation 3 som numera har kommit uh, i nyutgåvor till PS4 och Switch. Finns det säkert i Xbox eller? jag vet inte. Uh, det spelar var Wrath of the White Witch eller något no sånt där. Det spelet från början. början var lite segt, sen blev spelet riktigt, riktigt bra. jag i det här spelet, Revenant Kingdom, så... Nej, det var, inte riktigt, det var inte riktigt bra spelbart. Visst, grafiskt sett så är Studio Ghibli designen på alla karaktärer och det är mycket, mycket trevligt, men... Det var helt kort och gott helt enkelt sämre sämre spel på alla punkter och jag tycker definitivt att det är, en, det är en stor besvikelse på det spelet. Men det var mina, mina besvikelser. Och nästa fråga som kommer, som är redan är upplagd på min discord, ni får gärna kommentera den där. Det är vilken slutbas i ett spel, vilket spel som helst, är svårast att besegra? För dig? För er? För dem? För vem? Ja, det är något att grubbla på en vecka framåt så kommer vi titta vidare. Tack för att ni tittade på mig i smutsen. Subscriba, droppa gärna en kommentar och sen minns vi Enni Morricones... film uh, till The Gode och the Fur. Ska jag försöka mig på den? Ja, jag tror jag, jag gör det. Något sånt där. Sen ska jag skrika. Nu, nu hade jag fel melodi Men! Game on!